Hej och välkommen till podden Ni är med oss. Välkommen. Det är Arjen på micken här. Man här. Världens bästa Victor. Och vi har inte med oss vem som helst igen den här gången. Tapira! Välkommen Linda Pira. Tjo. Ni är med oss, ni är med oss. Tack så mycket. Tja Linda, välkommen till Ni är med oss. Välkommen. Tackar. Innan vi börjar måste jag bara fråga, den här klappgrejen. Du blev inte arg att jag klappade innan dig? Du gjorde det va? Bro, jag ska bara säga en grej, det där kommer inte synas i film. Du vill bara jävlas alltid med mig. Du kommer bli mobbare snart. Men för allihopa, vi sitter på Scandic Malmen också. Tjo, medborgarplatsen. Ja, jättemysigt. De har typ stängt in oss här med gardinerna. Jättemysigt. Så mysigt, ja, men det är chill, det chill. Men jag tycker att det är ganska... Jag tycker det är ganska mysigt. Mm. Men det är schysst, jag håller med dig. Men det är så här mysigt kanske. Vad tycker du Linda? Vad tycker du Linda? Jag tycker mysigt var ett bra ord med regnet och allt. Ja, men exakt. Tack Linda. Regnet däremot är mysigt. För att jag är en höstkille och jag älskar regn. Och folk kollar som om de hatar på mig. Mm. Men jag älskar regn. Regn är nice om man är inomhus. Tack, där instämmer jag. Men du och jag pratade lite innan. Kommer du ihåg vad du sa till mig? Du promenerade från Gärdet hit. Mm. Och i det här regnet? Ja, jag älskar regn. Jag får jättemycket energi av regn. Det är någonting med regn som ger mig så här. Okej, jag gillar inte heller det här liksom, det smattrar i ansiktet, så här störande. Men alltså, när det, i morse när jag varför skrattar du? Hon är idiot. Jag catchar dig, det är lugnt. Men summan och kardimumman är som jag brukar säga att i morse när jag vaknade, klockan var 6:30, jag bara, så gick jag upp, jag bara kollade ut genom fönstret, det bara regnade, jag bara, jag får så mycket energi av regn. Jag mår jättebra av att det regnar. Och så den här doften när man var liten. Du vet, asfalt och jag vet inte om det kommer från Kapverdeöarna eller var det är ifrån, men när du åt lera? Nej, jag åt lera ända tills jag var 13 år typ. Sådär. Mm. Men skit i mig, vi ska prata om Linda. Välkommen till våran podd Linda. Tack så mycket. Äntligen är du här. Andra gången ändå, hon var med lite grann där på båten. Där. Just det, med Danny. När vi var skitjobbiga, Victor gick och drog dem till vårat rum. Man såg alla var helt trötta för dagen innan. Men ni kom ändå och gav oss en stund, det uppskattas. Det var chill. Det var chill. Ja, det var nice. Berätta. Hur har din dag varit so far? Vi börjar med din dag. Alltså det är måndag och jag har mina barn varannan vecka. Så jag lämnade ifrån mig barnen idag. Två pojkar, tvillingar? Två pojkar, coolt. Tvillingar. Kiam och Daviel heter de. Jag kallar det för måndagssyndromet för att jag är slut efter den här veckan jag har varit med dem. Så att jag berättade precis, jag har sovit siesta två gånger idag. Men det också beror på regnet tror jag. För jag blir skittrött när det regnar. Jag får så ont i huvudet. Man blir låg. Ja, faktiskt. Mm. Väldigt känslig och sådär. Det är lite sådär hormon. Som att de kickar igång. På kanske bra att dra till studion det, när det är regnligt väder. Men det kanske är det som händer med mig. Alltså hormonlöp. Ja, förändringar alltså, eller? Jag gör någonting för att jag blir så. Du löper. Du blir brunstig. Jag blir brunstig som en vilsen katt. Vad är de någonstans? Vi sticker till söder. Ja, men du vet. Ja, men alltså, jag vet att du har fått den här frågan jättemycket med och jag vill typ dra mig från att ta den. Så här, men hur är det Linda att vara mamma och artist och sådär. Men ändå. Jag struntar och lägger till artister. Hur är det att vara mamma? Alltså... Det är underbart att vara mamma. Alltså jag tror jag aldrig har utvecklats så mycket som människa. Som jag gjort efter jag fick mina barn. Men för att svara ändå på din fråga. Hur det är att liksom få ihop allting. Jag kan säga att det är inte lätt. Alltså, alls. Men de ger mig också så jävla mycket energi. Så det går ändå... plus minus noll på något sätt. Eller hur? Ja. De verkar ju vara jätte... Alltså de är livfulla, dina grabbar. Ja, gud. Och sist jag såg någonting att... Det var Way Out West. De var på scen med...
Nej, det var Kungsan, va? Eller var det Kungsan? Ja, Kungsan var de uppe på scen. Men de var på Göteborgs stad. Fick inte komma upp på scen? De fick inte. Det var verkligen så här... De var stenhårda. De får inte gå upp på scen. Och jag var lite så här, ska jag bara ta upp dem då? Men sen så tänkte jag på ändå alla människor som jag jobbar med. Och det kanske skulle vara lite taskigt mot dem. Så. Men de fick se liksom... Morbror Stor och mamma uppträdde. Så. Alltså, jag kände dig... väldigt länge, Linda. Vi har känt varandra sen vi gick i Louiselundsskolan och våra bröder kände varandra och så. Men det jag tänker på när du säger att du har mognat mycket som efter mamma. Du var ändå ganska energisk av dig. Alltså jag tänker till och med innan du fick barn. Och jag tänker så här, är det barnen som har gjort att du har blivit mer bekväm i dig själv, eller alltså, är det mammarollen i sig, eller? Alltså jag tror att när man står i den här, när man ska bli förälder, då inser man helt plötsligt att så här, du sätter aldrig dig själv i första hand. I första hand. Du tänker hela tiden så här, vad är bäst för mina barn? Hur kommer de uppleva det här? Du vet, du har någon annan i centrum hela tiden. Och jag tror det gör att man kan ta ett steg tillbaka från sig själv och liksom se allting utifrån. Så jag tror det är det som gör att jag liksom utvecklades så snabbt ändå. Perspektiv alltså. Ja, precis. Ja. Men sen också att man lär sig så mycket liksom, under tiden barnen växer upp. Och jag kommer ihåg, jag sa skitofta att jag ska aldrig göra de här misstagen som mina föräldrar gjorde. Jag ska ta det bra som mina föräldrar gjorde och inte göra det dåliga. Men när man väl är i det här föräldraskapet, då märker man, okej, jag gjorde det här annorlunda, men då kom det bakslag på det här istället. Vet. Så det kom... Man lär sig så mycket hela tiden. Varje dag är liksom nya utmaningar. Fan vad kul att du säger så. Intressant. För jag själv har sagt så. Jag bara, men mina föräldrar gjorde det och det är bra. Och jag ska inte göra det. Men jag ska göra det liksom så här. Men... Sen tror jag inte att man ska glömma att vi har ju ett paket som vi tar med oss. Vi har en kompass, eller ska man kalla det ett pussel som redan är utlagt för oss. Genetiskt och miljömässigt. Och från våra föräldrar. Jag var också så här. Jag bara, jag ska aldrig bli som min pappa. Som vi vet, som jag har lagt förut, farsan var ju liksom, han slog oss, när jag var liten, jättemycket. Jag bara, jag ska aldrig slå mina barn och mina döttrar, jag kommer aldrig bära hand, vilket jag aldrig har gjort heller, men jag har ju varit en frånvarande pappa. Det är en misshandel psykiskt. Alltså så att vi har ju alla vårat, och det betyder inte att vi ska agera efter dem, men det är så enkelt, precis som du säger, Linda, att i stundens hetta så på affekt så gör man ju liksom saker och så bara, shit. Men det är så lätt också att dra paralleller, tror jag. När man inte är förälder, alltså jag kommer ihåg typ när jag gick på bussen när jag inte hade blivit mamma än och såg så här, någon mamma som skrev på sin unga och jag bara shit, jag kommer aldrig bli en sån där morsa. Men sen när man är mamma själv och du vet, det händer att man tappar det. Jag har ändå två livliga pojkar. Och det där måste man ändå så här, man måste ge sig själv att shit, du vet, du är inte mer en människa, du gör ditt bästa varje dag. Du kommer tappa det någon gång. Och det är också bra för dina barn att de får se att det, liksom, det finns gränser. Exakt. Man är lite tappad då ibland. De bara, shit, mamma tappade det. Ja. Chilla. Men en snabb fråga, är du bra på... Nemos. Bra sagt. Är du bra på att ge dig det själv? Det här liksom att jag är inte, alltså, det här du sa just, jag är inte tillräcklig, jag är bara människa. Eller är du en person som är så här, jag måste lyckas, och om du inte lyckas i stunden, slår du det på dig själv? Jag eller kan liksom, säga så här, de två första åren som mamma, då var jag väldigt hård mot mig själv. Alltså mycket hård. Och levde med mycket ångest och så här, shit, gör jag verkligen rätt? Jag är borta väldigt mycket för mina barn, men det är ändå för deras skull. Och du vet, jag bollade med så mycket olika känslor. Men sen kom jag på så här, alltså... Det här är det enda jag vill göra. Det är det enda jag kan göra. Det gör mig lycklig. Är jag en lycklig mamma, då kommer mina barn vara lyckliga. Så att jag har blivit mycket bättre på att ge mig själv det. Liksom. Och även också ge mig själv tid. Och typ så här, de här veckorna när jag inte är med barnen, jag hittar på saker. Jag går ut och käkar, jag går på bio, jag tar en spa, jag tar en massage. Liksom. Jag gör det mig själv väldigt mycket också. Bra. För att orka vara den här mamman som jag ändå vill vara. Gör det, för att du är en skitgrym tjej. Du är verkligen en förebild. Nej, men, alltså verkligen. Och jag kör åt dig. Nej, men också. Och jag ser ju liksom den relationen, alltså, som du har med människor runt omkring dig. Alltså, vi har inte känt varandra så länge. Till skillnad från Mahan och Arjan. Men redan första gången vi träffades så var jag så här, jag bara, hola, kom hit, du var med tjaja. Och så andra gången var det som vi hade känt varandra jättelänge. Sen kan jag vara en person som också är lite sådär. Så att det vill jag ge dig. Lite. Det räcker. Och så har jag ju sett att du har en jättefin relation till din mamma.
Är det en styrka i det här att du kan liksom vara med dina pojkar väldigt mamiosa? Ja, alltså. Mammig alltså. Eller, alltså. Min mamma, hon har varit väldigt hård, men hon har alltid mätt upp med tillräckligt mycket kärlek till alla barn. Hon är väldigt, alltså, intim, hon kramas, hon säger ofta att hon älskar oss. Mm. Liksom. Och det är jag väldigt glad av att jag har fått, för jag tror det är fan grunden i allting. Mm. Alltså. Att barnen ska känna liksom, att de har någonstans att vända sig alltid om det är någonting. Och du vet, aldrig vara rädda för att prata vad det än är. Jag kan prata med allt om min mamma, alltså saker som jag knappt vågar säga högt. Mm. Det första jag tänker på, det är min mamma liksom. Mm. Så det där vill jag kunna ge mina barn, absolut. Ja. Och nu medan vi är inne på det, jag vet inte, varför ska vi inte dyka rakt in i din uppväxt? Berätta, var är du från Hässelby? Ja, alltså jag bodde i Rinkeby och gick i, ja, jag gick i Knutbyskolan första året. Och sen flyttade vi till Hässelby. Så jag är uppväxt i Hässelby, jag har bott där mesta delen av mitt liv. Mm. Fram tills för 4 år sedan, då flyttade jag till Kista. Mm. Tror du skulle säga stan? Nej. Då hade jag sagt välkommen. Men... Vet du, jag tänkte på det idag när jag var i stan. Jag har alltid tänkt så här, fan det vore häftigt att bo på Söder. Men sen när jag var här, jag bara, alltså jag skulle aldrig passa in. Du vet, alla de här människorna jag såg, jag bara, de skulle kolla konstigt på mig. Åh gud, Linda, kom till Gärdet, du är klar. Jag flyttade till Söder 4 år sedan. Ja. Det är det bästa jag gjort, jag kan säga rakt av. Ja, det är så. Jag tänkte exakt men som det är du. Men det är många från orten som har sagt samma grej. Speciellt Söder, alltså. Ja. Jag tänkte också så från början, jag bara, fan, de kommer tänka att man är skum, men det finns så skumma typer där, tror man. Man är, du vet. Ja, ja. Men du vet. Men sen man anpassar sig säkerligen. Kan det är helt skönt, jag svär, jag gillar det som fan, Söder är fett nice. Om vi går tillbaks till när vi var lite yngre. 165. Mm. Ja. Och jag kommer ihåg, vi gick ju samma lågstadieskola, eller grundskola liksom. Ja. Låg och mellan. Ja, exakt. Och hög också, va? Du gick Min mamma, hon bara, du ska inte gå SB-gård. Ja, vad bra. Ja. Hon var tjock noga. Men jag kommer ihåg, alltså, redan då höll du på, inte sjunga seriöst, alltså, men du gick runt och sjöng och man kunde höra det i korridorer och liksom man hörde då den röst då. Mm. Men det var mycket tugg för dig. Du tuggade mycket och gjorde de grejerna som man gör när man är 14, 15, 16, 17. Så, men berätta, vad kom det in? Hade du någon musikaliskt hemma eller vad kom musiken alltså, till dig? Jag tror vi har mer än vad vi tror. Jag har inte släktforskat och jag känner tyvärr, jag har inte träffat min familj på den colombianska sidan så jättemycket heller som jag är uppväxt här. Mm. Men min mamma sjöng ju jättemycket och även min storebror Andres som du också känner, han höll på med musik och liksom, han var trummis i ett band ett tag. Alltså, okay. Så det var ändå ganska naturligt för mig. Det har alltid varit musik hemma och jag vet inte, sen jag var liten, jag tyckte det var ganska naturligt, du vet, att stå framför spegeln och låtsas att jag var med i en musikvideo och du vet så här. Och sen att jag var ganska högljudd av mig och tyckte om att så här, stå i centrum egentligen. Och, alltså inte i centrum, jag menar... Inte hälsa i centrum. Nej. Men du vet, jag var väl lite så här, okej, ögonen på mig, nu ska jag sjunga liksom, när jag var liten. Mm. Och jag tror att det gjorde att jag började uppträda i skolan, sen gick vidare till fritidsgården och sen på den vägen var det typ. Mm. Mm. Och sen hände någonting uppenbarligen för att jag läste någonstans att jag såg på en reality show som du är med, Linda Pira sanningen eller vad heter den? Ja, Linda Pira som du inte visste om. Som du inte visste om. Och då sa ju du så att du bara fan, det här kunde jag liksom gjort redan när jag var 15 bast och liksom och så nu är jag liksom nästan Alltså jag tror alltså förstår att, du min fråga? Ja, alltså jag tror både och. Jag tror jag hade kunnat göra det tidigare än vad jag gjorde. För jag var ändå 28 år när jag slog igenom. Men samtidigt, rent mentalt, så hade jag nog inte fixat det när jag var så där ung. För jag hade ju så här tillgång till studio. Jag spelade in jättemycket musik redan som 15-åring. Men... Mamma? Ja, nej. Någonting gjorde vi med Jeff, men det var inte så länge sedan. Jag jobbade mycket med Jeff. Det var kanske 6 år sedan bara. Ja, men det var ingenting som vi hann göra klart, men vi har varit lite i studion. Vi har varit i studion. Men jag vill men bara, inte nog med det, vi har ju så här varit på fester och du vet så freestylat och det var bara, du det vet, var det vi har haft in. Den där musikaliska ändå musikaliska grejen. Ådran ihop. Ja. Absolut. Skitcoolt. Ja. Jag ville bara säga vi vet att när jag träffade första gången jag träffade Linda, det var Jeff som jag hade en grupp med när vi var yngre, hade börjat Fryshuset. Han bara, och jag gick i nian fortfarande i Rinkeby skolan. Han bara, den nollning på vad heter det,
Rollis, på Rollis, för de som började ettan. Och det var där jag såg Linda första gången. För det fanns inte mycket tjejer som höll på att rappa, sjunga och sånt och sådär. Så folk stod där, det var så här rapklasser från Fryshuset, producentklasser. Och du vet, det var mycket folk som höll på med musik och sånt. Sen en till kompis var med, Jink. Han stod där, han kör så här beatbox. Och Linda kommer in, hon sjunger, hon rappar. Hon kör så här, den här dancehall-stilen eller toast eller vad det heter. Och vi bara, och alla var bara såhär, ey, vem är den där? Och du vet, och sådär. Och sen så såg man henne mera med Pat och iCash och de lite senare efter iCash, det där. iCash, just det, de kom. Men det här, jag tror det här var 03 så. Det var tidigt. Och sen? Och innan det hade jag gjort, då var jag inne på reggaetonvågen. Jag tänkte precis säga det. Jag såg dig köra en reggaetonvåfla här med några. Du är Aisha eller? Jag jobbade mycket med Aisha, men jag gjorde musik med en tjej som heter Lady V då. Exakt. Och vi uppträdde skitmycket. Vi hade vår lilla så här hype och vi spelade. Det var lite halvhype. Jag tror jag satt på häktet. Jag tror när vi var på Rasgård, förlåt. Bara så nu vet jag suttit. Så satt vi på Rasgård. De bara, ej, och den där lilla pira. Då var det med en annan konstellation. Ja. Hur länge sedan är det här? Uff, alltså jag är dålig på 2008, 7. Ja, exakt. Ja. Exakt, så det var länge sedan. Ja. Just det, så det är ändå just det. Nice, jag har ändå hunnit så här, testa på. Och det känns som att du oavsett, för att det var ju det som var grejen, det var dit jag ville komma, så bra att vi någonstans är där. Med den här frågan som jag sa, att från, du var 15, okej, du slog igenom när du var 28. Vänta, var inte ni med i Melodifestivalen också innan, förlåt? Det var Aisha och Sona, jag var faktiskt inte med där. Men bror, du gör sådär hela också tiden. Men det var typ 2000. Jag är inte ens arg. Hur ska jag bara nej, men dess, du såg jättelackig. Nej, kameran såg inte. Kameran ser inte. Jag har aldrig lagt på mina bröder. Kör. Vad jag menar är någonstans att det känns som att du faktiskt har hållit igång. Tack för det här med inslaget Melodifestivalen. För det känns någonstans som att du hela tiden har hållit igång din musikaliska ådra. Oavsett att du känner att du var 28 bast när du slog igenom, men du har ändå hållit. Men vad har hänt däremellan ändå, förutom om vi tar bort musiken? Musiken är ju ändå det centrala i dig. Alltså menar du mellan? I livet. Uff. Är det en för bred fråga? Ja, det är jättebred. Ja. Du la ner lite musiken. Du la ner ett tag. Ja, alltså, jag hade aldrig någon tanke på att när jag var så 25, jag drog till Thailand och du vet så thaiboxade. Jag trodde aldrig att musiken var ett alternativt jobb för mig där jag skulle kunna leva och försörja min familj på, aldrig. Jag trodde bara musiken var en grej som jag skulle ha med mig hela livet, så som jag alltid hade haft, hålla på med det för jag älskade det och sådär. Så det blev en skitstor omvändning för mig när jag kom hem, för jag blev ju gravid och det var skivkontraktet direkt, alltså allting kom samtidigt. Det så. Känns ja, som precis. Att du inte kunde undvika din musikaliska ådra. Förstår du vad jag menar? För att den är för stor. För att du hade alltid någonting runt omkring dig som var musik typ. Och sen, jag kommer ihåg när jag hörde Rom och Kush. Då tänkte jag såhär, shit, hon gjorde det till slut. Hon gjorde det ändå. Alltså. Jag kände så, för att jag vet att du alltid har kunnat sjunga och du har varit grym på det. Du är såhär, självlärd. Du har inte gått, alltså tidigare, du har inte gått till någon sångpedagog och sånt där. Men du kunde, man hörde att du hade det där. Och sen tänkte jag såhär, shit, fan vad bra sagt. Det var jättebra sagt. För att sen när jag också såg det där, det var 2012, eller hur? Det var också samma, alltså, som ni också sa innan, att du skulle kunna göra det innan. Men att det behövdes bara vara rätt timing, göra det med kanske rätt folk, rätt producent, rätt sound, och så kommer det hända, du vet. För det visste vi också, som alltid har känt Linda, såhär. Det behövs bara komma ut rätt, så är det klart. Typ, Men jag tror också det hände någonting när jag drog till Thailand. Du vet ju, man, jag hängde med dig precis den perioden innan. Och det var ju, alltså, för att säga det var ju ganska knas, förstår du? Vi gjorde saker som, alltså, det var bara såhär kutt. Så jag samlade bara ihop pengar på ett dåligt sätt och tagga. Och när jag var där i Thailand, då kommer jag ihåg också, jag hittade mig själv på ett sätt som jag aldrig hittat mig själv. Och då sa jag till mig själv så här, okej, om jag ska återvända till Sverige nu, då måste jag göra en radikal förändring. Och jag samlade alla mina tankar och så här, verkligen, du vet, alla mina krafter, och verkligen bad till Gud, ge mig ett tecken, vad ska jag göra? Alltså, hur ska jag fixa det här? Visa mig vägen, typ. Och sen, jag ber dig, hur hittar du dig själv? Alltså, det var nog thaiboxningen, för det var enda gången där jag fick ut alla mina aggressioner. Jag tränade 6 dagar i veckan, 3 timmar på morgonen, 3 timmar på kvällen. Det fanns inget utrymme för mig att tänka på negativa saker, vänner eller du vet så här, folk bara. Jag var bara helt ensam i min lägenhet, gick och tränade, åt och sov. Hur länge? I 1 år.
Första vändan. Första vändan ett år. Sen åkte jag igen en vända och då åkte jag ett år till. Så sammanlagt två var jag där. Men det var nog nyckeln för mig för att kunna så här, shit, alltså... Jag såg, när jag landade på Arlanda, jag såg hela vägen. Jag såg inte var det var, men jag såg att det var en tydlig väg och att det kommer gå bra nu. Allting kommer liksom gå min väg. Mm. Och det gjorde det. Fett skönt att höra. Shit, det var verkligen. Lägg en bro för... Sådär, det lägg en två, det här är till Linda. Ni är med oss. Tack så mycket. Ja. Och sen så rullade det på. Ja, sen har det har rullat på. Du vet, jag är så jävla tacksam också. Så här, alla människor jag har fått jobba med och att jag får göra det här och att jag kan göra det med tanke på att jag har ändå två barn. Och så här. Så. Och du har hunnit med en hel del. Alltså. Jag menar, du har släppt en massa musik. Du har gjort en podd tillsammans med Sanna Bråding. Mm. Eller är det en podd? Berätta om den. Ja, det sändes i radio. Nu kommer jag, det har varit uppehåll nu, men jag börjar spela in igen imorgon. Och vi träffar människor som har haft olika livsöden. Liksom, ofta väldigt jobbiga saker. Och det är också jävligt häftigt. För jag har lärt mig så sjukt mycket också där. De flesta människor har samma mönster ändå. Man ser verkligen folk går igenom en sak väldigt hårt och sen går de in i en sorg och sen bygger de på styrka på det. Yes. Och de flesta människorna går ju ut ur sina grejer väldigt starka, mycket starkare än innan liksom. Och det har också varit sjukt lärorikt för mig att göra den podden. Jag tror du har en av de bästa gästerna där faktiskt. Jag svär, Viktor skulle bra på att tala, varit med om allting. Men känner du också så eller att jag stärkt dig det, alltså jättemycket det som har hänt, och innan jag ska väl svara på din fråga, nu poddar du mig, men det är jättefint. Men jag känner så, arbetsskada jag också. Nej, men jag kan känna så, jag har aldrig riktigt gillat flosker, alltså, men någonstans, alltså, vad heter det? Flosker, alltså så här, vet du vad det betyder? Well, jag vet inte. Tack! men du får gärna förklara. Men jag kan tänka mig ungefär. Jag kan tänka mig ungefär. Så här, när man lägger bara en massa ord, det är liksom... Det, va? Man lägger ursäkter. Nej, flosker är mer ursäkter, men man använder sig kanske... Ja, en ursäkt, ja. Sanning Darash. Sanningen Darash. Jättebra, en ursäkt är en jättebra förklaring. Men att man säger så här, citat till exempel, om man använder sig av citat för att gömma sig bakom sanningen. Okay. Men citat är ju ofta tagna för att det finns någonting bakom dem. Och då finns det så här att de säger att innan ordning kommer kaos. Och det är en sak som jag skulle kunna till mig själv. Men för mig, jag hade aldrig liksom varit den jag är idag. Jag kan hålla med om min historia. Ibland när jag vaknar så här, tänker till, jag bara, hej, so Monday. Jag har varit med om en hel del, bre. Sådär. Men, och då måste jag ju tänka på de här människorna runt omkring mig. Precis det du säger. Det är människorna runt omkring mig som har stärkt mig. Okej, min vilja. Jag har alltid, alltså jag satt i fängelse, jag var en knarkare. Jag kunde inte hålla reda på mina barn. Alla sådana här saker. Och jag ville alltid förändras. Men hörni, jag var inte villig att göra det som krävdes. Det är två skilda saker. Men det som har stärkt mig som mest genom åren, och jag blir starkare och starkare varje dag, det är genom att hjälpa andra människor. Och där köper jag det där du säger. Och då tänker jag, ta bort det från mig och kasta över det till dig. När du sitter nu, hur många säsonger har ni haft? Ni har haft tre säsonger? Ja, det blir eller? Tredje nu. Och i de här tre säsongerna, kan du känna... Det känns nästan som jag skulle svara på din egen fråga. Jag ska inte svara på min fråga. Hur har det gjort dig... Liksom för varje person som du har mött med dessa styrkor och livsöden. Men, förstår du min fråga lite grann? Men jag tror ju mycket på att alltså, människor alltså, blir ju sin omgivning på något sätt. Och om jag får gå till jobbet varje dag och träffa sådana här människor som ändå berättar sina historier. Och du vet, i början var det skitjobbigt för mig. Jag gick hem och bara hade rå ångest och bara shit vad den här människan har gått igenom. Och jag tog med mig jobbet hem. Men efter ett tag så lärde jag mig ändå försöka sätta ett filter på det och liksom ändå se personen för... Alltså ibland var det helt sjukt. Alltså, jag kunde träffa en gäst som bara... alltså min pojkvän mördade min pappa framför mina ögon. Och du vet, så här, satt och förklarade orden. Och jag bara, du vet, så ska man sitta där och försöka vara så här proffsig. Och du vet, det är skitsvårt liksom. Men
I slutändan så, som jag sa, alltså man blir sin omgivning, och jag ser hela tiden de här starka människorna och hur de bygger upp sig själva och liksom verkligen vill få ut något positivt av en negativ händelse. Då blir man ju så. Man börjar tänka absolut i de banorna också. Liksom. Så. Och det som du säger, alltså, kan man hjälpa någon på något sätt, det ger tusen precis gånger tillbaka. Till det är en del av livet, att hjälpa till människor. Man mår skitbra av det. Alltså. Ja, gud. Det är jättesant som du säger, Viktor. Man har alltid bra att hjälpa något. Verkligen. Ja. Nu blev det en sån där moment, och det är helt okej det också. Mm. Men det jag tänker på framförallt, vi släpper det här livsöden, är jättefantastiskt. Jag ska kolla in er podd jättenoga. Mm. Sannas kille, British inventor, mig, så att, bara, har du sett min tjejs podcast? Jag bara, du kan varje gång. British, jag ska göra det nu, jag lovar. Men det måste jag också tillägga, alltså, Sanna har varit min kvinnliga förebild sen jag såg henne i Tre Kronor när jag var liten. Just så att få jobba med henne, det var också så här, shit, vilken grej liksom. Hon är sjukt lik mig också. Och hon sa det, hon bara, jag valde dig för jag vet att du är som mig. Och så här, jag vet att du är känslig och du tar in det i hjärtat och man behöver en sån. Hon sa, jag kan inte ha en programledare som sitter och är så här, bara formell och liksom inte känner någonting. Alltså nästan i varje avsnitt vi liksom brister ut i gråt. Och för det känns lite som det är, det är den moden. Men samtidigt i den här moden att ni är väldigt känslosamma och har en ödmjuk sida, så känns det som ni är väldigt edgy. Ni är två tjejer med skinn på näsan, Sanna framförallt, och du också, som liksom någonstans inte sticker under stol med. Hur har det funkat som en konstellation? Alltså ni två, har ni kunnat? Nej, alltså hon är ju min mentor, så hon jag frågar ju henne om jag behöver liksom tips och allting. Hon har varit den bästa mentorn. Jag var skitnervös i början när jag skulle göra radio. Usch, det var hemskt. Men hon lärde mig på det bästa sättet liksom. Hon är väldigt pedagogisk i sitt lärande och så här. Så att, nej, det är fantastiskt att jobba med henne. Faktiskt. Och hon är en jättefin vän också samtidigt. Coolt. Wow, det är coolt. Och musik. Ja, det var det jag tänkte kolla. Eller fråga. 2012, hur började det? Vart kom? Du har säkert berättat det här, eller sagt i dokumentär och grejer, storringde eller någonting, men berätta gärna hur och var och allt det där. Ja, men det var så där. Jag kom ju hem från Thailand då, och sen storringde mig. Han bara, jag har en låt. Kan du hoppa på den? Och jag var så här, fett kul. Så jag drog till Redline. Och massa var där och jag var skitnervös. Det var första gången jag träffade dem i det sammanhanget i alla fall. Och vi spelade in den här låten. Det var Psycho som var med på hans första. Okay, nej, inte första. Jo, första. Exakt, Sherikon. Och efter det, det var så här, okej, nu har jag gjort det här, tänkte jag. Tänkte dra tillbaka till Thailand eller vad det var. Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Men då skrev Masse till mig på Facebook. Han bara, fan, vill göra lite musik typ. Jag var så här, shit, skitnervös. Men vi kan väl testa. Och sen började jag gå dit. Och sen andra låten vi gjorde, det var Rom och Kurs. Så efter Rom och Kurs, jag vet inte, det flög ju. Efter det, jag liksom inte, det gick för snabbt allting. Så då på den banan var det typ. Det var bara den vågen, du red på den. Det är som du sa också där i början. Alltså jag tror tajmingen var så jävla rätt. Det hade inte kommit. Det fanns inte så många kvinnliga. Sen drog du med dig 10 stycken kvinnliga som många har karriär idag. Du bara, kom lite. Nej, men ärligt, det är verkligen så. Så är det. Nej, men det där var också viktigt för mig. För att alla intervjuer, det var så här, hur känns det att vara drottningen, du vet? Och jag var så här, jag kan inte stå för det där riktigt. För jag har varit på de här festerna, jag har sett de här tjejerna kicka. Och alla är fett tunga liksom. Ja. Så det var där jag bara, de måste få se. Alltså. Mm, coolt. Sånt gillar vi. En sjuk grej jag minns, jag var i studion hos Jeff med Stor och några till 2000, kanske 9-10. Han försökte ringa dig, Stor. Han bara, vi ringer Linda, vi behöver en tjej. Och du svarar inte. Så det skulle kanske kunna hända redan då. Han bara, två, tre. Jag tänker så. Ja, du menar så. Redan samtalet kom då. Men, och då fortfarande det här. Jag brukar fråga mina gäster, hur gör du när du skapar? Hur gör du när du skriver? Alltså allting sker i studion, ingenting sker hemma eftersom det är kaos hemma hos mig. Alltså det finns ingen lugn sekund. Jag har skrivit med andra jättemycket. Alltså nästan allt som jag har skrivit har jag skrivit med andra. Jag tycker det är det roligaste sättet att jobba på, för att få liksom skapa med andra människor och få andra
och kunna hela tiden checka av, är det här bra, hur gör vi, ska vi ändra, nej vi gör så här istället. Jag tycker det är det roligaste sättet att jobba på så. I studion oftast kvällstid tycker jag är bäst att jobba på. När mycket man nattetid. Ja, men faktiskt. Late night sessions. Att, ja, men jag tycker alltså... Mode, va? Ja, och man ska inte känna den här pressen så här... Ja, jag måste gå hem eller ja, du vet. Det ska bara vara så här, uff. Man ska kunna ha sin mode. Blir det 2 timmar så blir det det. Men blir det liksom en 10 timmars session så blir det det. Så... ja, det har varit det roligaste för mig. Att jobba med andra liksom. Sitter allting här? Huvudet? Eller är du en skrivare? Förstår du vad jag menar? Ja, du menar om det kommer ner på papper? Ja, allting. Kommer det ner på papper eller i telefonen? Som nej, alltså det är olika sätt. Ibland är det skrivet, men ibland går man bara in och liksom lägger toplines och sådär också. Så det, och är det... du en sån här person, om vi säger att... För jag ponerar nu, alltså jag antar att när du... För jag har ju lyssnat på dina texter och sådär, och det känns ju som... Eller känns, det är ju från, det är verkligen taget från real life och det är det du känner och det du skriver. Jag tror det finns 2 olika Linda Pira. Det är antingen schysst. Linda Pira som skriver verkligen verkligheten, det som har hänt på riktigt, eller Linda Pira Para. Som eller Linda Para, exakt. Den där tjejen. Det är ingen paraknas. Ingen paraknas. Ja, men det är verkligen så där. Det är så antingen eller. Ja. Och det där har också varit viktigt för mig, för sen jag var liten då har jag alltid... Musik har varit ett sätt för mig att kunna försvinna från verkligheten också. Liksom. Så stoppa in hörlurarna och bara, du vet, pengar och bilar. Det har varit ett sätt för mig också att kunna fly, lite terapiaktigt. Liksom. Jo, men för då undrar jag så här, är du en person som kanske går runt och memorerar vad som händer och sen så när du har de alltså, här 10 inte medvetet, timmars... men samtidigt så tror jag att man samlar, alltså, man samlar på sig... Vi säger om vi kommer på ett tema nu. Ja, jag ska skriva om typ kärlek. Då snabbt så gör ju min hjärna en rannsaka. Okej, vad har hänt på sista tiden? Tack. Ah, jag träffade den där kompisen. Hon blev här, bla. Och det är sånt som kommer ner liksom. Ja, det under, det ligger så under toner av. Ja, jag tror det. Ja. Fan vad coolt. Mm. Och på tal om kärlek, du... Är lyckligt kär, grattis. Tackar. Det är Benim. Fan, Arjen är inte här. Jag trycker där, men det är nej, men välkommen, grattis till kärleken. Och tack så mycket. Hur träffades ni? Jag vet att ni har ju... Alltså, hur träffades ni? Jag vet till och med, svaret. Ja. I studion. Och ni har jobbat ihop parallellt. Alltså, vi har ju varit vänner i liksom... Till våra lyssnare så pratar vi om Daniel, som inte vet. Jag och Daniel har ju varit vänner i 5 år. Vi har jobbat, varit arbetskollegor och liksom väldigt professionella i det och aldrig tänkt någonsin att vi skulle bli tillsammans eller någonting. Men sen så separerade jag med barnens pappa. Och jag vet inte, jag började prata med Daniel och vi hängde fett mycket och sen det blev som det blev bara. Och jag trodde, varken jag eller han trodde nog att vi skulle hamna där. Alltså, vi var så, liksom, det var vänner som blev kärlek. Men är inte det den mest fantastiska kärleksrelationen? Det är när man är goda vänner från början. Jag tror det. Jag tror också det. Att få slippa det här, du vet, så här, lära känna och du vet, hela den där biten. Jag hade aldrig pallat det. Alltså, speciellt inte efter en relation, du vet, där jag har barn med en annan man och hela den där grejen. Hade det inte varit för Danny, då hade jag varit singel nu. Typ resten av ditt liv. Alltså, så kändes det då i alla fall. Jag hade bara, män överhuvudtaget. Jag tänkte, men kärleken går heller inte att styra över. Nej. Alltså, dyker den upp så dyker den upp. Och det blev som det blev helt enkelt. Och jag är glad för det. För jag har inte mått så här bra på väldigt länge. Fan vad glad jag är för din skull. Och det hoppas jag att resten av alla andra är. Annars är det haters. Det finns många hatare. Ja, men finns det hatare? Men man ser inte dem när man mår bra. Så. Nej. Bra sagt. Lika bra. Shit vad jag har lärt mig mycket saker den här halvtimmen. Alltså man borde lagt den. Synd att den är så långt bort. Alltså. Men fan. Men en grej bara. Vi kommer behöva en minuts paus bara. Så är vi tillbaks. På gud. Nimos. Tjo. Vi är tillbaks. Del 2. Vi är tillbaks. Nimos. Section 2. Linda Pira. Nimos. Linda Para. Linda Pira, Linda Para. Matriarken. Knäpper sina fingrar. Jag var försiktig. Och det räcker med det. Nej, men vi var inne i ett stim som det heter. Vet du vad stim betyder, grabbar? Fiskar i stim. De vet bara vad stimpara betyder. De var översätt så bara på många avsnittet. Jag bara sa ett ord. De var översätt, bro. Sen vi översätt. De var översätt översättningen. Hur vet du hur långt det har gått? Men jag har faktiskt också svårt med vissa ord. Alltså
Som man sa, vad sa han? Tröskel, vad var det du sa? Miskel. Vad sa du för något? Floske. Ponera, sa jag nog också. Men det vet vi, det har du sagt. Ja, nu vet jag vad det betyder. Vi släpper det där, för att det är lite bara... Det är en potpurri av ord, eller? Är det en potpurri av ord? Fan, wow, vad duktig du är. Varför är du så grym? Nu är det så cool. Kan du skjuta från höften direkt? Jag skjuter direkt från höften. Linda, ja, vi var Skandik inne på Malmen. Det här med kärlek, Malmen. Vi var inne på det här med kärlek. Och jag kände att det blev någonting här oss emellan. Inte en kärlekshärva, utan det blev någonting känsligt. Och jag vill ändå stanna det. För precis som jag sa innan pausen, så sa du under pausen att du är en känslig person. Och jag blir så stolt över mig själv. Kan inte du slå mig på axeln? För att jag faktiskt har en förmåga att känna av. Mamma var hårt och slog hon en thaiboxare. För att jag faktiskt har en förmåga att känna lite sådär. Och det är för att jag också är en känslig person. Men du blev också lite känslig, såg jag härifrån. Jag såg härifrån, men det är lugnt. Men Linda, jag har ju läst någonstans nu till allvar. Jag har ju läst någonstans, eller jag vet att du har ju tvillingar, men det var ju trillingar från början. Och jag kan inte... Min fråga som jag kommer ställa efter jag har utvecklat den här frågan är väldigt så här, den kan te sig väldigt konstig, men det är någon smäll jag får ta. Men någonstans så hade du tre barn i magen, foster kan man väl säga, och så den ena slutade... Ja, den slutade utvecklas. Slutade utvecklas och... alltså, är det en dum fråga om jag frågar... Hur hanterade du den? Det måste ju ha varit en otrolig smärta. Alltså när jag fick reda på det, på ultraljudet, då så självklart det var en sorg liksom. Mm. Och jag var hård mot mig själv där också. Barnmorskan hade sagt till mig, en trillinggraviditet är inte alls som en vanlig graviditet. Inte ens som en tvillinggraviditet, utan du får i princip inte göra någonting. Du måste ligga hemma på soffan, träna inte, alltså... Är det för att den tar så mycket näring? Eller för att de är ju tre som ska... De är tre och de såg också att två av mina barn låg i samma fostersäck. Vilket innebär att två av dem var enäggstvillingar. Och en av dem låg i en egen säck. Så att han battlade med de andra två? Ja, kan det bli så? Och det är ofta så när det blir så att de liksom... De fightas om den här platsen helt enkelt i livmodern. Och det är jättevanligt, vilket jag inte visste då, att när det är trillingar att en försvinner. Vissa upptäcker det, vissa upptäcker inte ens det. Och liksom, det är samma sak med tvillingar. Vissa upptäcker inte ens att de hade tvillingar, så kommer det ett barn. Okay. Men ja, det är klart, det var en otrolig sorg. Men jag hade så fint stöd från min familj och även från barnens pappa på den tiden. Så att det blev samma sak där, tror jag, av det här vi pratade om. Alltså, när jag gick på nästa ultraljud sen och de såg att den här tredje fostret, liksom, då var den helt borta. Mm. Men då hade jag två friska som de såg att hjärtat såg jättefint ut på båda. Och båda hade blivit jättestora. De var ovanligt stora för att vara tvillingar. Du vet, då var jag ändå tacksam på något sätt. Och jag tänkte ändå, var det inte meningen, då var det inte det. Liksom. Idag är jag... Alltså jag är otroligt glad att jag har två friska pojkar liksom. Och de har en liten bror någonstans i himlen, men det blev som det blev. Och hur någonstans, för du säger ju att jag måste ändå fortsätta i den här lilla grejen, för någonstans, hur tar man sig tillbaka är ju faktiskt kanske en dum fråga, för att du har ju redan svarat på. Men hur har det varit i förhållande till dig själv? Alltså, för du sa någonstans att du hade att du inte visste om att de faktiskt, att det är ju naturens väg, att de fightar om platser. Och när man får, du vet, ändå läser på lite och så här, får träffa barnmorska och specialister och de ändå förklarar på det här sättet, då kunde jag ändå se, alltså jag kunde ändå se, shit, alltså kroppen är fantastisk. Att min kropp ens tog hand om det själv utan att jag behövde göra någon operation eller liksom eller någon abort på fostret som, alltså kroppen bara tog hand om fostret själv, den bara försvann liksom. Bara där är liksom att det är helt fantastiskt hur kroppen fungerar. Och den här gjorde det dig starkare som individ, alltså
Alltså jag vet inte, kanske fel att säga starkare, men ja. Jag kan ändå se idag alltså inte varför det hände, men så här, meningen med det. Alltså tre barn och det här livet som jag lever, faktiskt om jag ska vara realist, det hade inte funkat. Nej. Två barn funkar för jag har två armar. Jag hade inte körkort när jag fick mina barn. Jag åkte till Redline-studion kommunalt med mina barn ammandes på tunnelbanan. Bara en sån grej. Det hade inte funkat med tre barn. Det hade inte gjort det liksom. Respekt. Det är en bit till Redline-studion. Det är en bit, ja. Ja, men jättemycket respekt. Ja, men vi, ja, men fan, tack jag för måste att jag bara säga att ditt tankesätt, det är inte lätt att ha det där tankesättet. Mm. Att tänka, välja och tänka positivt och speciellt om man förlorar ett foster sådär. Mm. Så fan vad stark du är, Linda. Mm. Tack så mycket. Respekt till det där. Tack för att du Man ser att du blir liksom, det är jobbigt att prata om, men jag tror det är bra också. Ja, absolut. Ja. Det har varit bra för mig. Och det är därför jag också, alltså jag har valt att vara väldigt så öppen i såna här intervjuer och sånt. Mm. För det är den enda terapin jag får. Mm. Alltså, du vet, ja, det är svårt för mig att gå till en psykolog, även fast jag har gjort det också. Men så här, och hinna prata om sånt. Det har varit viktigt för mig att vara öppen som människa om vem jag är i mitt artisteri. Annars hade det inte funkat, för jag hade aldrig pallat att gå runt och liksom... Det är skitmånga journalister som bara blir chockade när de träffar mig. Och bara, shit, vi trodde du var så här stenhård brud från orten, du vet. Men det är ju bara en mall de har liksom. Men vad vet de? Ja, precis. Det är vad det. Vet de? Vad vet de? Nej, det är viktigt att kunna vara äkta mot sig själv. Det är det jag får tillbaka av. Eller? Så att min syn på att du faktiskt, när det är som värst i ditt liv, när det är turbulent och sådär, så är det familjen du vänder dig till. Ja. Fan, ja. Vad fint. Ja. Men alla har inte den förmågan, eller alla kan inte. Alla kan inte göra det. Även fast det är, alltså, det, ofta säger man, nu kanske jag får en smäll, men så här, svennar säger man, svenskar har ju jättesvårt det här med familjeband. Men det finns invandrare också som har jättesvårt. Nej. Min pappa är svensk faktiskt. Det är många som blir chockade när jag säger det. Ja. Jag kommer ihåg när jag blev det också. Ja. Jag bara, wow. Alltså Pira, det är mitt svenska efternamn. Det är också... Det visste jag inte ens var svenskt. Det är inte egentligen, det är, alltså, han är ju Valor, heter han är Valon. Ja, Valon. Mm. Okay, så det kommer ju därifrån, men det är många som blir chockade än idag när jag säger det. Men jag har fått mycket från båda delar. Mm. Och det är också, jag vet inte, det har varit bra för mig. För jag har kunnat liksom anpassa mig i båda delarna på något sätt. Och jag tänkte på det också lite... Inte idag, men förut. Och sen blev det som poletten föll ner. Jag satt faktiskt och kikade på ett klipp med dig igår. Någonstans när det var dig. Och jag bara, alltså Linda pratar verkligen inte orten. Nej. Alltså du gör inte det. Nej, kanske inte. Eller? Gjorde jag mer förut, eller? Nej, men det kändes... Alltså. Nej, men alltså... Alltså det är klart det kommer in lite slang sådär då. Nej, men du är inte man pratar. Men hur menar du på han pratar? Alltså vad menar han? Jag menar. Man kan ju verkligen så här. Innan jag träffade dig. Han kan lägga så där. Han bara så där innan jag träffade dig så. Så här. Och det är alltså. Pratar ju verkligen inte så. Och hur är din relation till din pappa? Den är jättefin. Det var dit också. Jag ville komma lite så. Jättefin relation. Och min pappa och min mamma har en bra relation. Även fast de skilde sig när jag var 7 år så har vi alltid bott nära varandra. Det har alltid varit 5 minuter gångavstånd mellan hur de bor. Liksom, så. Till och med jag kommer ihåg det. Alltså. Ja. Föräldramöten och grejer. Kunde de komma tillsammans. Exakt. Skjutsade hem min mamma. Ja, så de var väldigt engagerade. Liksom, ja. Så, och julafton och sånt där. Vi firar fortfarande. Även fast de är separerade. Och så där. Vi firar ihop. Det har varit bra. Liksom. Mm. Faktiskt. Coolt. Mm. Framåt då? Ja. Ja, framåt. Ja. Hur ser det ut där fram? Musikaliskt. Alltså, debutalbum. Ja, exakt. Vi bara väntar, vad händer? Ja, alltså det är faktiskt på gång, äntligen. Jag vet inte hur mycket ni har koll, men jag har ju jag har gått ur mitt kontrakt med storbolag nu. Mm. För jag kände att det var bara berätta. Det rätta liksom. Nej, men jag kände bara jag kom till en punkt där jag kände att vi vill inte samma sak här liksom. Mm. Jag vill göra en grej, de vill att jag ska göra en grej. Och jag har lite auktoritetsproblem. Jag kan inte göra saker som folk säger till mig att jag ska göra. Jag måste vara fri. Annars kan jag inte prestera. Kan inte skapa, helt enkelt. Vill, ja.
Så där någonstans så kände jag fan, jag vill göra det på mitt sätt. Och om jag ska kunna göra det på mitt sätt, då måste jag kunna gå min egen väg. Och jag är skittacksam att jag jobbade med liksom storbolag och sånt där. De gjorde skitmycket för mig när, för då. Men jag tror bara vi kom, som alla relationer, det leder till en punkt ibland när det bara inte funkar. Och då är det bättre att gå åt varsitt håll. Liksom. Så nu är det independent? Nu, alltså just nu, jag ligger ju inte under någon. Just nu, jag är fortfarande, jag vill bara göra klart min skiva utan att behöva känna att jag tillhör någonting eller gör någonting. Det, kan du avslöja något samarbeten i skivan? Ja, självklart Danny. Det kan jag avslöja. Men så vill jag inte avslöja. Jag tror det är ganska uppenbart att jag jobbar med Danny. Självklart. Ja. Alltså, det blir ju så när man... Men hur långt är du i, vad heter det? Processen. Uff, det är svårt att säga. Ni vet också när man gör musik, det är så här, det kommer nya, man byter ut. Alltså, man är aldrig, man måste liksom komma till en punkt där man bestämmer, okej, det här får vara min skiva. Har du gjort det då? Nej. Alltså, är du på väg? Alltså? Nej, inte än. Jag är inte där. Jag vill ha lite mer tid. Jag vill också, du vet, få det exakt så som jag vill ha det. Och jag kommer vara petig den här gången. För, eftersom jag aldrig har fått hinna vara det innan. Innan har det varit, jag hoppat in i studion och gjort en låt. Okej, singel. Liksom. Jag har inte ens kunnat reflektera. Både tycker jag om den här låten eller inte. Och det vill jag inte ha igen. Jag vill kunna bara känna, nu har jag gjort någonting som jag verkligen är stolt över. Och har hunnit lyssna igenom. Och ransakat och gjort alla de här grejerna och sen ut. Och vilka så här musikaliska influenser, säger man så, har du? Lauryn Hill vet jag, att du diggar som fan. Hon är galen. Alltså jag är ju väldigt så här 90-tals... plus att jag lyssnar ju skitmycket på soul. Alltså så här Stevie Wonder, jag lyssnar på... 90-tal, kom ihåg. Den där, jag är fast i den. Ja, men jag tror det att det är ju det. Och jag så här, älskar den där musiken. Jag kommer aldrig ifrån det. Folk brukar bara... Alltså, Nemos. Berätta om, faktiskt, på tal om 90-tal, innan jag ska avbryta. Jag svär. Vadå? Jag svär. Låten jag svär. Jag blev jättechockad när du bara I'll be there. Fast på sig. Ja, jag kände mig så jävla töntig när jag gjorde den där. Men, alltså, det var ändå cool. Det var cool. Alltså den låten egentligen, det var ju ett reklamjobb som jag fick. Samarbete med AMF. Så just det. Jag gjorde bara, vi gjorde egentligen bara det de ville ha. Och sen alltså videon blev så fin tycker jag, för de klippte in så här bilder från när jag var liten, när jag var bebis, när jag satt med min farmor, när min pappa höll upp mig. Så att det var så, jag bara fan, ska man släppa den ändå som en singel? Så var det så här, jag bara skitsamma, vi släpper den bara. Sen släppte de den typ dagen efter. Sen idag vet jag inte riktigt vad jag tycker om det, men det var en fin låt i alla fall. Det är en fin låt. Det är en fin låt. Ja. Nej, men jag gick in i den bara för att du snackade om 90-talet. Så om det där var en hyllning till, men nu fick jag ett annat svar. Alltså egentligen, det var på deras önskemål. De ville att jag skulle göra om den där låten, så jag gjorde det. Men fler influenser, Linda, förutom Lauryn Hill, som vi var inne på? Alltså, 90-tal. Jag älskar ju Busta Rhymes, Missy Elliott. Jag lyssnade Michael Jackson, självklart. Biggie eller Pac? Pac. Tungt, ej. Nemos. Jag måste, förlåt. Frank eller D'Angelo? D'Angelo. Frank. Okay, men nu vet jag var du står. Frank. Ungefär, jag sa Frank. Okej, okay, D'Angelo. Berätta om... alltså, jag har ju... Säg en favoritlåt. Säg Abir. Linda. Med Linda. Ja. Jag hörde en... jag lyssnade på en idag som jag inte lyssnade på, som jag gillade fett mycket. Vad fan är det? Knas. Ja, Knas. Ja, den gillade jag. Det är min senaste. Ja, jag gillade den fett mycket. Jag gillade beaten, flowet, texten. Den var fet. Alltså den är ju... Var ganska personlig, den eller? Den är väldigt personlig. Alltså jag tror det är en av mina mest personliga låter. Den och player, typ såhär, rå personliga. Det var som att typ ställa sig naken, du vet. Alltså det var verkligen ändå sådär. Men, och det var mycket såhär... Det tog lång tid ändå innan jag vågade släppa den. Men jag kände att... Fan, tiden var rätt och du vet, mina fans började undra vad händer och det var lite så här ett svar på vad det var, någon rad som jag faktiskt. Det var någon rad när du säger typ så här, Salla sa till mig och den sa till mig och jag var så här, wow, det där man känner det där. Ja, men jag blev så här, det kändes bra, det vände, det lät bra. Du gillar, han gillar det. Jag gillar det. Du ser det, märker det, han lägger det så mycket. Det bästa jag vet. Jag gillar glöd. Elbl glöd. Det var min tredje låt, tror jag, spelar in i Redline. Nice. Nice.
Och du då, Viktor? Alltså jag har ju två. Men han vill vara jätteannorlunda. Vänta, innan jag du... kan gissa vilken den ena är i alla fall. Okay. Låt henne gissa. Det måste vara Låt dem mata, bara för det är typ så här brasilianska. Låt dem ha. Eller? Nej, okej, okay, jag hade fel. Okay. Ser ut som en brasilianare. Portugis, brasilianare. Nej, men... förlåt, vänta. Förlåt. Sanningen. Säg du först. Vilken låt med Linda? Har du? Bang bang. Den är fet. Bang. Och Viktor. Jag ska vara lite annorlunda. Jag ber jättemycket om ursäkt. Nej. Inget kommer mellan oss med Sherry. Ja, det har du sagt. Jag har till och med sjungt den. Men ska jag ljuga och säga att jag är någon annan? Du skulle vara till och med sjungt. Han har till och med sjungt den två gånger. Är det sant? Kan du sjunga snälla? Tredje gången gilt, brorsan. För du vet att jag Är lojal. Inget kommer mellan aj, vilken pipa. Vänta. Bomben. Tack, Viktor. Ja, men jag gillar den. Och låt två. Låt två är faktiskt Mats Paulssons. Ja, det är min egna favoritlåt. Alltså, det är min... Alltså, jag ryser när jag hör den. Och jag vet inte om det handlar om barndomsvåfflar som kommer in och sticker till. Och för att det blir, jag blir jättedrabbad. Och, alltså, du gjorde en sån jävla schysst tappning på... Vid ängens... Visa vid vindens ängar. Visa vid... Alltså, förstår du? Ah. För sen, på slutet, så kör... Alltså, för du gör ju en helt egen grej av det. Du, alltså, man bara, wow. Mm. Man hör att det är den låten, men sen man bara, men är det? Mm. Och sen på slutet så bara kör du precis som Mats Paulsson. Man blir... Vad händer? Men jag måste säga, det där var så jävla kul också, att göra den där grejen. Du vet, man... jag tycker det är skitkul att göra tv överhuvudtaget. Mm. Men sen att ställa sig inför den där pressen. Så här, jag tror man fick så här, 5 dagar på sig eller någonting, att göra en låt. Mm. Och oftast, jag vet inte, det är någon grej. Så här, de tror, de här tv-människorna, att just hiphopper ska kunna klara av att göra en låt på 5 dagar. För visst är det Lyckliga gatan? Ja, Lyckliga gatan. Yes. Så att alla har rätt. Det funkar ju inte så alltid. Alltså, ibland en låt kan ta fan ett halvår att göra. Vad är det de är jävligt en dag? De bara imorgon. Det räcker med det. Vi bara drog till salen. De bara imorgon vi ska göra en video. Det är helt sjukt. Ja, eller fortsätt. Ja, men egentligen är det ju så orealistiskt att jobba på det sättet. Men det var fett kul, för att det var första gången jag verkligen kände press. Och jag kommer ihåg, jag hade en så jävla dålig morgon just den där dagen när jag skulle gå till studion. Mina barn var helt kaos och du vet, den ena bajsade på sig precis innan vi skulle gå. Vi bytte och jag kom för sent och du vet, tv-teamet var där och du vet, allt var bara kaos. Men sen att komma in i den där moden och bara börja göra, det var så jävla kul alltså. Bra att du säger det, för att jag tänkte min följdfråga var direkt det. Är du en person som skapar som bäst under stress och kaos? Ja, fan, 100%. Wow. Ja. De bästa grejerna hade alltid kommit under stress alltså. Mm. Faktiskt. För det är mycket känslor i dig. Och känslomänniskor är ju ofta väldigt... Ja, men jag tror man går in i ett mode liksom, här uppe. När man är stressad. När man vet så här, shit, jag måste bara göra det här. Det finns ingen... Det finns inget annat alternativ. Och då, jag vet inte, det är väl någon så överlevnadsgrej. Man gör bara. Mm. Wow, nu fick vi en liten... Man förlorar typ 6 månader av sitt liv, den där lilla stressen. Ja. Alltså, efteråt, det är man mår fett bra. Ja. Eller hur? Det är vara sådär. Mycket svett. Du ser jävla bra sagt. Men... faktiskt. Vad händer då? Jag vill inte göra för mycket. Såg du? Jag gick på det. Jag vill inte göra för mycket. Var liksom en knarkare. Han bara, finns det mer? Du måste veta när du ska göra det. Det är det, lite så. Därför försöker jag rätta mig i dina misstag. Men fan vad coolt. Och så, men på tal om tv och sådär. Att vara med i en film. Du skulle... Ja, jag vill. Alltså, jag vill. Du är en sån här film... Jag skulle vilja, jag har bara inte... Utstrålning, eller? Det var nära, men det blev inget skitsamt. Ja, exakt. Ska vi prata om det, eller? Vad hände? Låt oss! Filter. Alltså, det är ingen filter. Paraknas. Jag blev erbjuden en roll i Paraknas. Sen typ såg jag så här på Instagram att de hade börjat spela in. Och jag fick ingen samtal, ingenting. Så jag blev faktiskt fett besviken, om jag ska vara ärlig. Mm. Mycket besviken. Innan du fortsätter, en snabb... Kan inte vi få en liten, så våra lyssnare update. som inte vet vad vi snackar om. Det är jättekonstigt för dem. Absolut. Bara en snabb uppdatering om jag skrev en lång film tillsammans med en regissör. Som vi var också goda vänner då när vi gjorde det. Hon och det här filmbolaget blåste mig, kan man säga. Eller hon. Och sen filmbolaget var med lite där och så här. Och innan de blåste mig på manuset och sånt, så träffade jag Linda. Jag hade skrivit in hennes scen i filmen. Hon skulle spela sig själv, var med någon minut i en scen i tunnelbanan. Linda var på, hon bara yes, fan vad kul.
Viktor skulle vara med och två, tre andra vänner skulle vara med. Och de tog bort allihopa. Jag spelade efter till och med in. Du spelade till och med in, just det, pilotavsnittet. Och när vi tog bilden där under pilotavsnittet så la Linda upp den. Bara, fan vad tung, jag kanske kommer vara med i en film. Mm. Mm. Och när hon, den här regissören såg det så tog hon bort dig och alla. Ja, för jag la samma bild som Linda hade lagt upp. Precis. Typ, ah, men, ja, det var några stycken som la upp. Fan vad fett, det kommer en film. Och det är ju bara promotion. Alltså, det är så jätte... Så att det är som... Så det är det grejen handlar om? Ja, för det som hände sen var att hon använde härskarteknik på sitt sätt. Liksom alla som har med man att göra ska jag ta bort från hela ekipaget. Mm. Det är lite som hon i den där Glenn Close i den där filmen när hon bränner upp kaninen. Alltså förstår ni? Mm. Känner du igen vad han säger? Nej. Linda, kände du igen vad han sa? Med kaninen och grejer. Alltså jag fick upp en bild, men jag tror jag kanske kopplade mig fel. Farliga förbindelser, vad heter den? Hon bränner... Skitsamma. Nej, men jag kan bara känna, alltså när man jobbar på... den nivån som den här produktionen ändå verkade vara, då tycker jag ändå att det händer alltid grejer på vägen, förstår du? Men det ska skötas snyggt och proffsigt. Det ska skötas snyggt och det ska skötas proffsigt. Man ska tänka på att fan, det här är människor som jag kanske kommer jobba med i framtiden. Mm. Alltså, jag tycker att det var dumt för att det var så mycket begåvade människor som kattades bort nu. Verkligen. Ingen av dem kommer någonsin vilja jobba med de personerna. Musikaliskt också, eller hur? Exakt. Ah. Det var mycket musikaliskt. Och det där är synd, för att du vet, om man inte kan tänka långsiktigt, då tycker jag faktiskt den här branschen är helt fel att jobba med. Om jag ska vara ärlig. Alltså just entertain, alltså du vet, hela den här grejen. Så ja... Det var faktiskt vad jag hade att säga om det. Ja. Vad skönt att få det. Det är skönt att få vissa saker sagda. För oss också, för vi har pratat lite om det här sen vi började i januari. Så är det nästan för folk ser oss lite så som hatar för att vi små duttar lite grann. Man måste få saker ur världen helt enkelt. Ja, jag tror det är viktigt. Men alltså jag tvekar inte på att du kommer göra något annat. Allting har en mening. Det här kanske var en lärdom. Ser det som en lärdom. Men det här ledde till podden. Kolla vad du gör nu. Alltså, det ledde till podden där. Precis som han säger också. För jag och han blev vänner, som vi sa i förra något avsnitt, via den där castingen. Mm. Ja, vi castade honom. Ni kände inte varandra. Nej, nej, jag hade sett varandra några gånger. Jag tänkte, vem är den här tjejen? Jag hade sett Victor några gånger, men jag var lite avvaktande. Han var så... Han hade för mycket energi. Jag blev det regnade hela tiden, det var därför. Det var därför, va? Han återkommer till skämtet som... Jag sa till Victor, vänta, tre månader. Han blev dum. Det var en timme sedan vi snackade om det. Nej, men som sagt, vi vet... Vi blev vänner via den castingen och sen vi började hänga här på Söder och vi bara, ska vi göra en podd? Och han bara, vi gör. Och sen du ringde, du bara, ska vi göra en podd? Sen vi bara, jag bara, nej, sa jag. Jag bara, vi gör det bara om du filmar. Lekte för... Nej, för att jag ville ha film, annars skulle exakt, du ville synas och sådär. Det är ju så. Men, måste filma, filma Victor, jättemycket. En egen kamera till Victor. Men vadå, inga andra filmgrejer på G, någon har sagt? Nej, alltså jag har gjort några så här. Var Benin först eller som tänkte på det på film eller vad händer? Erbjudanden och sånt. Eller nej, alltså jag har fått lite så här erbjudanden. Jag fick någon så här, jag provspelade för, eller nej, jag gjorde aldrig det, just det, jag bangade auditionen. Men jag fick erbjudanden i alla fall att provspela för Beck. Då skulle jag vara, men jag gillade inte rollen. Alltså det var det här typiska, du vet, blattetjejen. Och bara för att hon är det så måste hon vara på sätt. Och du vet, jag var så här, samma produktionsbolag. Ja, exakt. Så jag, okej, okay, så det var den rollen då. Okay. Du vet, den typiska för att fylla alltså, ut. Det är som jag sa, precis, vi pratade om samma sak innan. Nej, men ärligt, Ilir Latifi, de gav honom också någon brottsling. Jag fick också henne i en Beck-film. Ja, men du vet, man bara, vad skulle vara svart boxare som hade så här kriminella anslutningar. Ah. Jag skulle inte ens säga någonting, jag skulle bara skulle bara stå där. Som ett träd. Som en riktig gambian. Så här, bara, ja, men det är det alltså. Kan man inte bara få, du vet, vara lite mer än det någon gång? Verkligen. Det var som vi pratade lite om det här också i eran förra, när vi var på båten. Just det, med kärlek. Samma grej liksom. Att det är hela tiden att man måste fylla ut den här lilla blattekvoten som jag kallar det, för att det ska så här... Typ som när man står... Du sa det, du bara, Sherry kom till Malou och de nämnde inte någonting om den här grammisen. Nej, eller det var bara Rynkeby som var i fokus. Det var såhär, ej, kom igen, prata om hennes musik. Ärligt, Malou, nu får du ta kom igen nu, Malou. Nej, Malou är tung. Malou är tung, men jag förväntar mig mer av Malou. Jo, men av tänk det där. Så här också, det är inte Malou. Bakom nej. Malou, det är ett helt team som sant. Skriver hennes manus. Sant. Skjut inte för höften direkt. Nej, Malou är tung, hon är väl god vän till mig. Mamma, ni fuckar hela grejen.
Och plus, hallå, förlåt, det var nog inte Malou hon var hos. Det var de här andra två, Nyhetsmorgon. Alltså, boys, be om ursäkt till Malou. Eller? Vi ber om ursäkt till Malou. Jag kanske blandar ihop, förlåt. Jag om jag har fel, jag vet inte. Jag har ingen aning vart hon var. Jag kommer inte ihåg henne i Malou. Nej, Malou, du är tjock, skön. Nej, men där hon än var, jag tror, jag håller, för kontentan av det du säger är väldigt sant. Det är faktiskt att det är så mycket bakom. Alltså, det är ju inte en person. Det är lätt att sitta och säga så här, men Skavlan, varför ställa en sån här? Det är inte ens han som liksom, det är inte bara. Så att verkligen. Samtidigt, våra orter, det har blivit fucked up jämfört med 15 år sedan. Jag förstår vad vi kommer till, men att artisterna ska hela tiden få stå och svara för sådana grejer kan ju vara... Ja, för man får ett oförtjänt ansvar. De är ju artister precis som alla andra, som Veronica Maggio eller som... fan vet jag, vilka det finns. Det är det som att man är mindre respekterad artist för att man håller på med hiphop. Det är verkligen så. Alltså, är det så fortfarande, känns det? Det är så. Alltså, det är så. Och även så här, alltså, när jag gjorde låt med Molly, vi pratade jättemycket så här om och liksom gager och hur mycket får hon och hur mycket får jag och det, alltså många det festivaler, det är skillnad då. Det är stor skillnad. Ja, just det, Danny M sa ju det här på. Exakt, de sa till Danny typ, vi kan inte betala så eftersom det är du, det är en hiphop-akt. Vi kan inte betala som en pop, vadå? Vad menar du? Jobbar jag mindre hårt för att jag är en hiphop-akt? Dra lika mycket publik eller streamar, varför ska man... Samtidigt, exakt, han streamar dubbelt så mycket en namn som headlinade den festivalen. Som fick alltså, det. Så det är såhär, kom igen, när ska man få sitt erkännande? Arrangörer och media och sånt som håller på med de här grejerna, ni är jättekonstiga och sluta med det direkt innan vi outar er allihopa. Jag tror det är redan. Lägg en gång till, bro, för mig. Ni är med oss. Så, lägg av, de måste bli bättre på men det. Men fan vad tungt ändå det här snacket. Nice. Ni är med oss. Alltså jag måste säga det, jag tycker det, det har varit ett jättebra avsnitt. Alltså. Jag tycker bara att Linda, hon har inte liksom stängt igen för någonting. Allt som vi har frågat, hon har varit öppen, berättat och... Det har blivit fett bra. Det är inte Linda Parr i onödan. Nej, det är exakt. Alltså jag... Håller ni med någonstans? Jag sticker inte under stolen och säger någonting så som du säger. Utan jag håller verkligen med. Men Linda, kommer du ihåg den här bilgrejen då? Alltså vet du vilket jag tänkte på det? Jag bara, vi måste dra upp den. Vi kan inte upp den. Driver du? Alltså var inga filter eller? Säg okay. Vad gjorde du då? Varför ska vi skämmas? Okay, alltså jag skäms inte över någonting. Det räcker. Säg, får jag höra? Kör. Alltså... Jag och Mahan, vi hade lite paraknas. Det är alltid paraknas. Säg till mig, han slog dig filmjölk eller vad? Nej, vi säger inget sånt där. Va? Va? Okej, skitsamma. Det var så här. Vi hamnade lite knas. Och grejen var så här, vi gick mot bilen och vi hade en person efter oss. Som var efter oss, alltså verkligen efter oss. Så vi gick till bilen och vi satte oss i bilen. Jag sätter mig fram och man, han sätter sig i förarsätet. Den här människan kommer fram till bilen och precis när den här människan tar tag i handtaget, då Mahan med sitt svettiga han var så nervös, du vet, han lyckas låsa bilen, lyckades klicka in den och så. Vi bara, vad hade du snott för något? Nej, skit i det, det är inte alls det är inte relevant. Nej. Sen vi åker och håller på att krocka. Hon bara, hallå, ta det lugnt, jag håller på. Nej. Ey, det här är utan filtergrejen, vi kan inte hålla på. Men jag har gjort mycket utan men jag kan säga, den här grejen, alltså det var så roligt i momentet. Alltså vi skrattade så mycket. Alltså tårarna sprutade, det var väldigt många år sedan. Men det var så roligt, det var roligt. Verkligen... För ibland vi ser man det, jag säger, Linda, kommer ihåg den här? Men en snabb fråga. Hans ansikte, såg ni den när du klickade på? Snubbel alltså, inte han, snubbel. Så mycket kvar. Ja, den människan blev bara fett lackad. Vi liksom, shit. Ja, den ville ju åt oss, men det fick inte. Fan vad coolt. Fan vad kul. Jag gillar så på din Clyde-grejer. faktiskt. Nej, men det var kul. Det var ett minne jag kommer minnas tills jag blir gammal, tror jag, faktiskt. Yes. Ni måste trycka knappen. Nej, tryck inte på den där knappen för guds skull mer. Okej, okay, sista. Okej, en gång till. Ni måste förstöra hela grejen. Ja, och jag... Och jag är fortfarande väldigt, väldigt intresserad. Fast du säger ju att du har ett LP, hör du, som jag 80-tal. Hörde du Michael Jackson LP-skiva? Ibland jag tappar det. Ett album, ett släpp och sådär. Men jag vill ändå gå in i, vi har pratat lite. Alltså, berätta för mig, oss, ni är med oss, vår publik, alla som lyssnar, fansen.
De människorna som du har jobbat med under åren, är det svårt eller är det mycket begärt av mig att säga så här, vilken är det som mest har gjort avstamp i, alltså som du har jobbat med, som har varit den mest liksom, som du, wow, det här var coolt att jobba med den här personen. Alltså jag måste ju säga självklart att det är Stor som har varit den, det var han som tog mig under sina vingar och verkligen han ville verkligen att jag skulle göra det här, mer än mig ibland, alltså när jag var höggravid, han ringde mig och bara, du måste komma till studion. Jag bara, så stor bror, jag pallar inte, jag, och jag väger 100 kilo. Han hoppade, jag skickade en taxi. Alltså han var verkligen så här, du vet, han ville verkligen det här för mig. Och det uppskattar jag som fan. Och han är familj liksom. Han är gudfar till mina barn. Och han är alltid med i våra familjetillställningar. Så att han är min familj liksom. Han ville det här genuint liksom. Fan vad nice. Och låt med honom, hur många har du gjort? Faktiskt inga nu. Precis. Men jag måste göra det faktiskt. Jag pratade faktiskt med Danny om det igår. Jag bara, jag måste ha med Stor på skivan. Det vore jättekonstigt annars. Ja, ja. Vad tycker du om Stors EP senaste? Album. Album, förlåt. Sjukaste jag har hört. Alltså bland, eller hur? Ja. Den är helt, man bara, vad kvar alltså. Ja, nej. Det är sjukaste jag har hört. Ja. Riktigt fett. Men han är ju, alltså han är ju CP, förlåt ordet, men han är ju sjuk i huvudet. Alltså musikaliskt. Han är ju sjuk, alltså på riktigt. Ibland, jag kan, du vet, jag fastnar med öppen mun när vi är i studion. För jag tänker, vad är det för sjuk människa? Alltså, hur kan han, alltså, vad får han alltid ifrån? Men det är hans superkraft. Han är musikaliskt geni. Alltså, i stort sett. Nutida musiker, vad tycker du? Som liksom håller på, kommer upp, har du några som alltså, jag tycker du vill outa, höll jag på att säga. Alltså, jag tycker alla är, det har steppat upp. Alltså. Mm. Folk är hungriga, folk är duktiga. Mm. Alltså, när Sherry kom, jag var helt också chockad. Jag bara, oh my god, alltså. Den här tjejen kommer ta över. Jireel, samma sak. Jag lyssnar på han, Z.E. Han är sjuk, alltså. Han är helt sjuk. Han kan verkligen det här. Alltså, man hör på honom, han är hiphop. Han är riktigt duktig. Alltså. Verkligen, hans texter är, de är speciella. Jag tror att om han fortsätter på så som han har gjort, han kommer komma hur långt som helst, alltså. Verkligen. Sen, det är kul också att det kommer så mycket tjejer. Jag såg hon nu, Adam Tenstas artist. Nelly, va? Jelly. Jätteduktig, jätteduktig. Och Jamila Idris är på väg upp också. Ja, det är fett kul att se. Alltså. Det händer grejer. Och som sagt, folk är hungriga och utvecklas skitsnabbt. Tungt. Okej. Vi ville bara först och främst, innan vi avslutar, säga, glöm inte att prenumerera på YouTube. Verkligen. Acast, Podcaster, iTunes, Spin With Us, playlist på Spotify, följ den. Dela. Glöm inte att vår podd finns på Nöjesguidens hemsida också. Nöjesguiden, inte Nöjesguiden. Nöjesguiden. NG.se. NG.se. Och sen, vad var det mer? Facebook, Instagram, allt. Ni är med oss. Tryck på knappen, bro. Linda är med oss. Tack alltså, så fan. Jag vill avsluta med, innan du trycker på den där flöjtknappen, så vill jag avsluta med att säga tack till dig, Linda, för att du kom till oss. Tack för din öppenhet. Tack för din ärlighet framförallt. Och din presence. Alltså, du ser fantastiskt ut. Berätta om träningen innan vi avslutar. Uff, alltså jag har haft alltså, ett... det värsta grejen. Jag såg din träning. Alltså just nu har jag haft en svacka i träningen. Så just typ nu två är dagar? Lite, nej, det är mycket längre än så. Men under sommaren faktiskt. Men det är svårt. Jag spelar mycket i somras. Så det är svårt att få ihop träningen faktiskt. Men jag är hungrig på att börja träna. Jag tycker det är fett kul. Jag tycker det är fett viktigt att träna. Alla måste träna. Jag tycker man borde vara mycket noggrannare i skolorna med att berätta hur viktig träning är för välmåendet. För allting börjar inifrån. Du kan inte bygga någonting om du inte börjar härifrån själsligt. Och det ger jättemycket träning. Vi vet exakt vad vår kropp behöver för att må bra. Exakt. Men vi gör inte det. Vi gör inte det. Det är sjukt. Det är helt sinnes. Faktiskt. Jag slog lite lätt på Mahan så här. Det är så Victor, det är bara för att jag pratade med han igår och jag bara, bror, vi måste fan köpa ett gymkort. Alltså, jag har sagt till Victor 3 månader sedan. Du vet. Jag vill att ni kommer till mig så kan jag liksom... Men hur kan jag få alltså, de där armarna? Det är jättesvårt för att det handlar om gener och sen så är det framförallt Benim du pratar om. Jag vet. Men jag sa att jag vill hjälpa dig på vägen. Men jag sa 3 månader. Jag men boys, jag avslutade för 10 minuter sedan. Det här var jättekonstigt. Men... Det är inte konstigt utan det handlar om spin. Exakt. Flow. Ja, men då så. Är du med mig någonstans? Du måste vara vaksam.
Jag vet. Men du måste men nej, det är inte sista gången vi har Linda här. Det känns som att man har mycket mer att prata om. Och det är det jag vill avsluta med att säga. Jag kommer hemskt för att du kom. Jättegärna tillbaka. Och jag tycker er grej är fett tung. Jag är fett stolt över er. Jag har känt er fan hela mitt liv. Cool. Det ni gör allihopa tillsammans. Det är fett tack, tung. Tack så mycket Linda. Uppskattar det. Hashtag. Och lycka till med kärleken. Fortsätt med den där wow-grejen. Och barnen, stay sharp. Yes, vi ser fram emot ditt släpp. Bomben, bro. Du måste lägga bomben bredvid brorsan. Bomben. Abba, han förstörde den. Hej.